4170 eller 5211. Pelle och Lotta ska flytta. De har 42 flyttlådor med måtten 40 gånger 60 gånger 45 som vi tar en liten här. Gånger 60, och det här är längre, så, och sen 45, där, så kanske, okej, okay. Så 40, 45, 60, det pratar vi om centimeter, okej, okay. De hyr en släpvagn med innermåtten 130, så kanske lite större här. Så. Ja, nästan lika. Men 130-250. Så det här är 250. 2,50 meter. Eller om vi pratar om centimeter så 250. Här är det 1,3 meter. Eller 130 meter. Och här är det 1,95 meter eller 195 meter. För en plats med sina lådor i släppvagn. Ska vi titta om de ordnar på en liten här. Så får vi 130 dividerat med 40. Så får vi 3,25, alltså cirka 3 lådor här, alltså det är 3 lådor där, så som ni ser nu, okej? Så om vi tittar på 250 också, dividerat med 60, så vi har 250 dividerat med 60, så får vi 4,12 och cirka 4 där, så har vi 1, 2, 3, 4 där nu då. 4. Och då har vi bara höjden då. Har vi 195 dividerat med 45. Så 195 dividerat med 45. Då får vi 4,33. Ungefär 4 också. Så det vill säga 1, 2, 3, 4 då. Det vill säga jag kan sätta in 3 lådor i den här längden. Och jag kan sätta in 4 lådor i den här bredden. Och staplar jag 4 stycken då. Så får jag 12 multiplicerat med 4. Då får jag multiplicera det. Då får jag 48 lådor. Så det går. De behöver bara 42 ju. De har bara 42 menade jag. Bino då. Hur många lådor kan släppvagnen maximalt rymma? Ja, de kan bara rymma 48 lådor. Inget mer. De kan inte rymma hälften. Många elever har problem med det här. När den här B-frågan gjorde de så här. 195 multiplicerat med 250 multiplicerat med 130 dividerat med 40 multiplicerat med 60 multiplicerat med 45. Det gjorde de ju. Så om jag skulle göra det 195 multiplicerat med 250 multiplicerat med 130 dividerat med 40 multiplicerat med 60. Jag lägger dem i parentes 45. Då får jag ungefär 58. Så mina elever svarar 58 lådor. Kom ihåg att ni kan inte sätta in hälften låda eller en tredjedel låda. Det går inte, så det här är fel.